Det vi ska visa nu är en overhead squat som är en benövning. Startpositionen är att du ställer dig lite bredare än dina axlar och dina fötter pekar lite utåt. Härifrån tar du ett grepp om stången som är faktiskt väldigt brett. Men du ska även tänka på att dina armbågar inte ska vara helt utsträckta, de ska vara lite böjda. Härifrån har du en rak rygg, blicken rakt fram och du lyfter upp stången ovanför ditt huvud. Nu ser vi Marcus i profil och härifrån så böjer han benen, går ner i 90 grader och håller en rak rygg. Han pressar uppåt igen och repeterar rörelsen. Det du kan tänka på när du ska göra den övningen i början är att du har lättare vikter. För det tar tid att jobba upp en rörlighet i överkroppen och du blir väldigt lätt framtung. Då är det också väldigt viktigt att när du gör den övningen så håller du vikten på hälarna.